Jag jobbar ju inom läxavdelningen då, sommartrost då, som det heter. Så vi arbetar ju på det med drift och underhåll. Så just på den här färjan då, det är ju lite olika från båt till båt då, men som på färjan då, så går upp där på morgonen så är vi med på förtöjning efter lastbåten. Sen är det ju lastning och lossning av lasten ner på bildäcken. Och sen avgår vi ju då, sen är det lite underhållsarbete så runt om med fartyget. Det är allt från målning till eventuella reparationer, vaskning, spola däck, lite allt i alla så. Hur många olika värden finns det här på färgen? Ja, det finns ju då det som jag jobbar då på däck då. Det är ju mest ute då, ute på däck. Det är ju inte så mycket inredning. Och ser du ju nu på bildäcken. Sen finns det ju maskinavdelningen och de har ju hand om maskinerna. Driften av alla pumpar och hydraulsystem och fläktar och ventilation och allt vad det kan tänkas vara. Vakuumtoaletterna till alla hytter. Sen är det ju de på däck och befälen. De har ju hand om fartygets framförande. Även ansvara för lastning och lossning. Sen finns det ju då hotell och restaurang. Hotellet har hand om hytterna och inackorderingen. Restaurangen sköter ju barerna och restaurangen och sånt. Som idag till exempel då, gick vi upp så började vi en timme innan ankomst där. Förbereda för förtöjning och sådär. Klart allting. Så sen börjar vi lossa lasten som vi har med oss, som vi hade i Karlskrona. Sen lastar vi och så gör vi klart och så lägger vi av och går. Som nu då under dagen då, så går vi fram till tre där. Så är det lite underhållsarbeten som behövs göras. Sen finns det ju även då, jag går ju som dagman nu då. Sen har vi även vaktmatroser då, som det heter. De jobbar ju 12 timmars pass. Så man går på 12 på dagen, slutar 12 på kvällen, sen kommer nästa pass och löser av. Så är det en som sitter utkik på bryggan och med vakthållande styrman. Så på natten då så är det en matros som går brandvånda runt om i fartyget. Vilka checkpoints som finns då. En av fördelarna med yrket är att man har ju sin ledighet här när man kommer hem. Nu är det bara 2 veckor och så är ledig 2 veckor. Då är man ju verkligen ledig. Om man jobbar i land kan man ta med sig jobbet hem lite också. Längsta jag har varit ute är nästan 4 månader sträck. Och jag är elev där på sjömansskolan. Atlanttanker där. Ja, det är man väl kommer ombord tycker jag. Tiden går ganska fort. Kommer in i sina rutiner. Det blir lite fyrkantigt kanske, men man äter den och den tiden. Man sover den och den tiden. Det rullar på liksom.